Väljer du Josef, vad är det ni alla hf vill titta på i december månad? Simpsons. Simpsons? Ni tittar inte på något tecknat? CSI då. CSI? Tittar ni på sådana reklamkanaler? Nej, jag slår bara på tvn. Slå på tvn? Är ni födda på 1800-talet? Nej, jag tittar på datorn. På datorn, ja. Och vilken hemsida? HF.se. Ja, precis. HF.se. vad finns då där? Julkalendern kanske? Ja, Precis! Och det är vad Valid och Josef för alla hf ska kolla på i december. Så missa inte HFs julkalender på www.hf.se från och med 1 december.